Värmlands konstförening arrangerar i år vårsalongen på museet Kvarnen i Filipstad. Det här är den rörliga delen av Värmlands konstförenings verksamhet. Vårsalongen den kan dyka upp lite varstans. Och i år så är den i Kvarnen i Filipstad. Och den innehåller 43 verk av 21 olika konstnärer. Och de har vi valt ut i styrelsen. Det är ingen jurering som föregår den här salongen. Utan vi tar med de som är nyinvalda så att de kommer in i så att säga, gemenskapen och syns. Och sedan plockar vi ut de som inte har varit med på länge. Alla tillhör Värmlands konstnärsförbund. Så att på det sättet så är urvalet gjort. Och då vill vi också se olika tekniker för att det ska bli intressant för den som går runt. Att det inte är enbart akvarell, enbart någonting, utan att det är olika. Det blir mest spännande. Men ingen jury alltså, utan ni har valt de som ni tycker passar bäst? Ja, vi har gjort det. Och det är ju med kunskap också kan vi säga. För vi känner ju till våra konstnärer så att det är ingen som är exkluderad. Och ingen, utan olika år tar vi ut olika. Och så bokför vi lite grann vilka som har varit med nyss. Så att vi inte blir samma från år till år utan att det blir olika. Ja, så det, vi tycker att vi gör det på ett vi kan säga rättvist sätt. Och 43 stycken är representerade? Det är 21 konstnärer och 43 verk. Så det är ju väldigt många verk och samtidigt så är det ju inte så många väggar här i Kvarnen så vi har fått disciplinera oss så det stämmer med lokalen så det blir fint och luftigt. Mm. Kan du nämna några av dem som ställer ut? Ja, alltså det är ju väldigt många roliga personer och vi har en som är ny här som heter Marie Levin Töcksfors som har två stora verk och hon är otroligt spännande och fin. Sen har vi då inbjudit de som bor här i Filipstad eller i närheten och det betyder att Lennart Gybrant är med som ju bor i Daglösen som också är en mycket skicklig konstnär. Och så har vi Nils Johannesson och Filipstadsbo som finns här med sina skulpturer. Så att de är lite självklara att man tittar lite på vad finns det nära på orten. För det tycker vi är en artighet att de är med. Och nu har ni haft vernissage här i några timmar. Vad säger folk? Alltså de är jättepositiva och det tycker vi är roligt. Sen är det det att många har aldrig varit här i Kvarnen. Det har kommit många resande från omgivningen så det är inte enbart Filipstadsbor som har varit här. Och då tycker vi det är kul när de kommer hit och säger men här har vi aldrig varit. Och några har till och med gått upp i Nils Ferlin-museet och också förstått att det finns fler attraktioner i Kvarnen. Och det är vi ju glada för att vi kan bidra till att man också tittar på ortens fina sår. Men sen är det väl det att man kanske inte vet så mycket om andra ställen. Och nu vet man att man kan åka till Kvarnen och det är fint här. Och det pågår till den 28 maj och det är gratis? Ja, det kostar ju inte att gå in på en vanlig konst. Det är väl bara de som har museer som tar mycket betalt. Då. Men det här är ju en helt avgiftsfri salong som man kan gå in när som helst. Och gärna många gånger. Just det. Men det går att köpa verken? Alla verket till salu, för det är en förutsättning för att man ska få lov att ha med sitt verk, att de går att sälja också. Det är ju vi gör ju det för att man ska nå en publik som kan köpa konsten av dem. En konstnär som inte säljer sina verk blir ju inte så rik. Ja, jag har ju med två verk. Det är den som ni ser bakom mig här. Djurkarusellen. Och den är tillverkad i papier-maché-lera. Tanken är att den ska vara lite lekfull, fantasifull och dröm. Man ska tänka på drömmarna kanske. Mm.
Jag kommer ihåg dina verk, de här knubbiga svartvita kvinnorna, men du gör även skulpturer. Ja, och det finns knubbiga kvinnor i tredimensionellt också. Men just nu så vill jag göra något annat. Jag har ganska många damer hemma. Men jag också gör ju mycket djur. Så att nu blev det lite runda djur istället. Och de är helt nya med för vårsalongen? Ja, de här har jag tillverkat för den här utställningen. För jag ville göra något nytt nu då. Det kändes skönt att ha något att göra det inför också. Mm. Vad säger de som du har träffat? Ja, jag tycker de verkar nöjda. Och det är mycket fin konst att titta på. Det är en bra blandning här tycker jag idag. Konstnärerna har också pratat lite om sina verk, de som har varit här. Det var väldigt spännande. Men absolut värt ett besök. Vad har du någonting på gång framöver i sommar? Ingenting planerat, mer än att jag ska ha lite ledigt och då kanske jag får tid att göra mer egna saker. Så att vi får se vad som blir.